Hej. Jag försöker komma in på webbkamera på Thailand, Thaiweb. Och det blir bara massa färger alltså. Grönt och bara grönt. Jag skulle in. Så det är någonting fel där. Kontakt. Så det för dagen så är väl ute lite grann lite överallt. Thaiwebben träffar på det på webben i alla fall. Man är intresserad. Och ja, vi ska på handla idag. Jag sitter på dragdränkt match, druckit för mycket. Så jag sitter här nu. Så att, ja, det var ju allting just nu. Så att jag ska komma igång snart med köpa en ny gitarr kanske. Får se. Hej.